Hej. Som sagt, jag hade sminkvideo nyss så det blev liksom så ju. Det är faktiskt snyggt. Vad är det? Jag tänkte ta mitt hår. Här har jag en gummisnor. Jag har mitt hår här. Sådan. Så ni vet. Jag börjar sen samla allt hår hit så att det typ ligger här. Jag samlar. I don't let my fila på där. Ja. Då har jag allt hår här. Gör lite så det blir så. Tar en tår. Det är så. Sen, ja. Så. Ah ja, det är suddigt. Där är håret så. Så. Sen. Sida. Här. Så. Ja.